Victorias beslut med Daniel efter alla samtal bakom stängda dörrar. Kronprinsessan Victoria och prins Daniel har tagit ett beslut som påverkar familjen. Nu får vi se det med egna ögon. I samma sekund som Daniel Westling sa ja till kronprinsessan Victoria förändrades hans liv för alltid. Han blev prins och accepterade därmed att viga sitt liv åt att representera Sverige vid sin frus sida. En uppgift han tacklar med oerhörd finess och värme. Men att jobba med sin maka innebär också pysslande, särskilt när man har barn. Kronprinsessparets överenskommelse. Det blir särskilt tydligt dagar som dessa. I detta nu är Victoria på andra sidan jorden för 4 dagars intensivt jobb. Men Daniel, honom hittar man hemma i Stockholm. Det framgår av den kungliga kalendern som listar kungligheternas jobbuppdrag. Så medan Victoria är i Bangladesh i egenskap av UNDP:s goodwillambassadör håller Daniel ställningarna i vår huvudstad, både med arbete och kronprinsessbarnen. Under måndagen, samma dag som Victoria ankom till Bangladesh, tog Daniel plats i näringslivets hus för att delta på handelskonferensen Transatlantic Day. Så både Victoria och prinsen bedriver viktiga jobb men på helt olika sidor av världen. I Victorias fall gäller det att ta del av den positiva utvecklingen i Bangladesh, men också utmaningarna som kvarstår. Till exempel är Bangladesh ett av de länder som bidragit minst till klimatförändringarna, men drabbas hårdast. Och Daniel, han har fokuserat på handeln mellan USA och Sverige som redogjordes för på handelskonferensen, något som går helt i linje med prinsens vurmande entreprenörskap. Victorias och Daniels samtal. Att Victoria och Daniel skulle dela upp det så här är förstås ingen slump. Att få ihop det kungliga schemat är ett stort jobb och måste också gå ihop med kungafamiljens privatliv med barnen. Så många samtal har pågått bakom stängda dörrar för att det skulle bli så här och Daniel får alltså också rodda med Estelle och Oscar tills Victoria är hemma igen. Hennes bestyr i Bangladesh är klara den 22 mars. Då har hon en hel del familjemys att ta igen.